80-talet. Och jag kämpar vidare som sagt. Jag älskar trummor. Jag älskar rytm. Det är helt fantastiska saker som måste upplevas helt enkelt. Det är en verklig gåva, det är en kreativitet att utvecklas hela tiden som trummis. Det är hur viktigt som helst. För gör man inte det, då fastnar man i ett spår och det är inte bra. Därför är det kul att hitta och inspireras av andra trummisar. Favorittrummis? Nej, det är svårt att säga. Jag har så många favoriter så någon favorittrummis har jag inte. För det finns så många trummisar som är duktiga runt världen. Så men visst, jag lyssnar på mycket band, trummor och allt möjligt. Det är vissa saker som man blir inspirerad av. Otroligt kul. Vissa saker de gör som är helt fantastiska. Så att ha en favorittrummis? Nej, det är svårt. Det finns så många duktiga trummisar i världen så det är svårt att säga. Alla är duktiga på sitt sätt när de lirar och de lirar otroligt duktigt när man lyssnar på dem. Ja, jag har ju växt upp överallt. Men mest i Malmö. Där är min grund. Malmö stad. Där har jag växt upp. Om ni vill veta mer så kan ni gärna höra er och fråga kring allt möjligt. Så ska jag försöka svara på det så gott jag kan. Ha det gott så länge. Sköt om allihop. Hej hej!